När det här spelas in befinner vi oss i Flen, metropolen Flen i Södermanland. Vi är på väg upp mot Stockholm och ska tillbringa helgen där och fixa lite ärenden, träffa lite vänner och sen så får vi se vad vi ska hitta på. Jag tänkte visa er nu vad jag gjorde när jag var iväg över påsk på den här påskpysslarhelgen när vi höll på att fixa med våra bilar. Jag hade ju gjort två förbättringar och jag har inte visat dem ännu, men det tänkte jag göra nu. Det här är ju mitt campingbord och det fungerar ju som allt i allo bord. Jag har det till när vi sitter och äter, när jag sitter och dricker kaffe. Jag har det till arbetsbord när jag sitter med skolan och när jag sitter och redigerar mina filmer. Men det är ju inte speciellt stort. Det är 60 gånger 40 tror jag. Så att när jag sätter upp dator och tangentbord och allting, då blir det här ganska så fullt. Och då ser det ut så här. Ja, ni ser ju. Det är lite trångt. Musmattan och musen får inte riktigt plats här borta. Datorn kommer lite för nära. Ibland så vill jag ha den lite längre bort. Plus att min arbetsställning inte blir så himla bra. Jag sitter lite för långt från bordet så att jag får ha liksom armen framåt och det blir ingen bra vinkel i axeln. Ni vet, musarm och allting. Så att jag har funderat på en lösning där. Jag tänkte att det måste gå att få till någonting bättre. Att jag skulle kunna göra en större skiva med någon slags ramverk som jag placerar på den befintliga bordsskivan. Och titta vad jag har hittat på. Det här var vad jag bland annat höll på med. Sågade och höll på med slipmaskinen. Ni ser det är en skiva och sen så är det fyra stycken klossar. Och de funkar alltså så här. Då blir bordet så där stort plötsligt. Och under till ser det ut så här. Fyra stycken klossar som ligger på varsin sida och håller fast bordet så att det inte ska glida av. Jag är så nöjd, för det är helt min egen idé. Jag har funderat länge och väl på hur jag ska lösa det här på bästa sätt. Och då ska ni få se hur stort och fint det blir när jag sätter upp samma arbetssaker nu, dator och tangentbord med mera. Kolla här! Plötsligt så är det gott om plats för dator och tangentbord och mus och musmatta. Och jag kan också skjuta bordet närmare in till mig så att min arbetsställning med axel och armbåge blir mycket mer ergonomiskt. Så det här är jag supernöjd med. Dessutom så kan vi också använda det när vi sitter och äter. På det lilla bordet, den lilla bordsytan, så slog våra tallrikar ihop. Man fick sätta dem lite omlott för att få plats. Men här kan vi sitta med tallrikarna mitt emot varandra som på den värsta fancy restaurangen. Jag är supernöjd. Jag ska måla det också. Det är trärent nu och känsligt för fläckar. Så att jag ska måla det, jag ska lacka det så att jag kan ha det utomhus också. Supernöjd. Så det var den första grejen jag gjorde. Nu ska jag visa den andra. Och det andra lilla projektet som jag fixade med då den helgen var att komma åt min dieselvärmare och vattentank. Jag har ju den under soffan. Den ena soffan. Och eftersom jag har min fantastiska mellanvägg där, isoleringen ut mot hytten, så har det gjort att jag inte har kunnat öppna det locket på mer än ungefär en decimeter sen jag fick väggen monterad för ungefär ett halvår sedan. Så att jag har inte kunnat se hur mycket vatten jag har kvar. Jag har en mätare fram på instrumentpanelen i hytten, men den funkar inte helt hundra. Så att för att titta hur mycket vatten jag har, så har jag helt enkelt skruvat av locket på tanken och kollat ner. Och så här såg det ut förut. Här är soffan där jag har dieselvärmare och vattentank under. Och jag kunde öppna ungefär en sån där springa. För att gångjärnen på luckan satt fast i bakstycket på soffan. Vilket gjorde att när jag lyfte på soffluckan så att säga. Så tog mellanväggen i. Vilket gjorde att jag fick inte upp den mer än kanske någon decimeter. Det var ju inget bra. Så det var ju tvunget att lösas. Och då har jag gjort så här.
Nu är alla dynor och kuddar borta. Och förut så var det ju så här. Kunde lyfta en decimeter. Sen tog väggen, mellanväggen, i. Men nu för tiden så är det så här. Vi flyttade ut gångjärnen. Alltså jag har bytt gångjärn. Så att den här lilla regeln sitter fast i bakstycket. Ett nytt gångjärn. Vilket gör att den här luckan då öppnas längre ut. Och kolla här. Jag kan numera öppna luckan hela vägen. Och då kan jag då komma åt mitt utrymme här under. Här har jag dieselvärmaren och vattentanken. Och det är här då som jag kan komma åt och öppna så där. Och så kan jag se ner i tanken lättare hur mycket vatten jag har kvar. Och eventuellt komma åt vattenpumpen ifall det skulle behövas. Och under all tid som jag har hållit på och filmat på YouTube så är det ibland folk som har frågat efter min dieselvärmare. Ja, så här är den inkopplad. Köpt på Amazon. Jag har en strömbrytare här som sitter här på väggen. En av knapparna, den som är längst ner, den är inte på nu för att jag använder den ju inte. Men här har jag ett utblås mot sofforna. Och sen så har jag ett annat utblås här på sidan. Men jag har tejpat för det. För att insuget av friskluften så att säga kommer ifrån, utifrån hytten. Och där är det kallt. Så att i det här uttaget på sidan så kommer det ett kallras. Så det drar jättekallt där. Så att jag har helt enkelt tejpat för det. Än så länge är det ju trots allt inte så jättevarmt ute. Men så ser det ut. Den funkar. Jag har inte fått den bästa av exemplar för att den låter. Fläkthjulet i den skrapar i lite. Och det spelar ingen roll om jag puttar det fram och tillbaka. Den skrapar. Det låter. Själva dieselpumpen sitter under bilen i en ljudisolerad låda. Så den hör jag inte så mycket av. Men ja. Så där ser det ut i alla fall. Och det var de två sakerna jag hade gjort. Jag fixade ett större bord och jag fixade så jag kunde öppna luckan över soffan. Och det här är saker som jag har velat göra länge. Så det var så skönt att få det gjort. Jag är så nöjd och jag har gjort det mesta själv. Jag har fått lite hjälp och lite hjälp att tänka och hjälp att mäta och hur ska jag göra och sådär. Men jag gjorde det mesta själv och jag är supernöjd. Så det var det. Det var mina två braiga idéer. För några filmer sen, kan det vara 2-3 filmer tillbaka, så gjorde jag en lista på mina favoritsaker i bilen. Som jag använder dagligen eller väldigt ofta. Då väcktes ju frågan om vad har jag för saker som jag inte använder. Onödiga saker. Jag har funderat på det ända sedan dess och det har varit svårare att komma på för att jag har rensat så många gånger bland mina saker i bilen så att jag har idag inte så många onödiga saker kvar. Och det är fantastiskt. Men jag har ju saker som jag använder väldigt sällan och det går ju att fundera på dem då om jag faktiskt verkligen behöver ha kvar dem. Så jag tänkte jag skulle gå igenom de sakerna, jag vet inte riktigt hur många jag kan hitta, men nu ska jag vara väldigt, väldigt självrannsakande och gå igenom varje skåp. Så får vi se vad det kan bli av det. Här är min första punkt på listan. Ett gäng böcker. Tunga är de. Jag har inte läst de flesta av dem. Så jag måste ju helt enkelt sätta igång och läsa och när jag har läst dem så ska jag göra mig av med dem. Men ja, jag älskar att läsa och jag läste jättemycket förut, för länge sedan. Men de här har åkt med mig i 2,5 år ungefär. Sen har det väl tillkommit några av dem under tiden. Men det här är någonting som ständigt grämer mig att jag åker omkring med de här
Jag hade säkert 5 kilo böcker helt i onödan. Så det här måste jag ta i tur med. Min andra onödiga sak får nog bli den här mixen. Den är också tung. En rejäl pjäs på 1200 watt. Den krossar ju is och gör soppor och smoothies och allting. Men det är ingenting jag använder. Jag har inte använt den sedan förra sommaren skulle jag tro. Så den där är också någonting som jag funderar på om jag ska göra mig av med. Den var dyr när jag köpte den för många år sedan. När jag fortfarande bodde i hus. Men den där har fått följa med. För ibland så är den rolig att kunna göra saker i. Jag tänker att jag ska göra margaritas och sånt där med den. Det har inte hänt ännu. Så att den där är också någonting som jag måste verkligen ta mig en funderare på. Ja, och vad har vi här då? En kupévärmare som jag hade i min personbil förut. Den här har jag inte heller någon nytta av. Den är dessutom ganska krävande elmässigt. Så jag vet inte, jag har väl behållit den som någon slags tanke att jag ska kunna ha den som en värmekälla om jag står uppkopplad på el. Men jag har en annan fläkt till det, med mycket mer tystgående än vad de här är. Så att, ja, vad ska jag med den här till? Jag har faktiskt ingen nytta av den. Så frågan är om den ska få åka till någon bättre behövande. Den här är jag ju också lite skeptisk för. En sån här campingdusch, ni vet. Jag tror jag använde den en gång förra sommaren. Det var i och för sig väldigt, väldigt skönt då. Den väldigt varma kvällen och duscha av sig när vi inte stod i närheten av någon sjö eller någon vatten. Men att ha använt den en gång... Jag vet inte. Jag har ju en annan lösning som jag skulle vilja få till. Jag skulle vilja byta ut min vattenkran här i köket till en sån med slang så man kan dra upp hela kranen och sen ta ut den genom fönstret, mitt lilla köksfönster här. För då kan jag ha den och duscha av mig till exempel då utanför köksfönstret. Och gör jag det, då behöver jag inte ha den där campingduschen. Så den här, den får hänga med en liten stund till, men eventuellt så åker den någonstans. Här är också en sak jag inte använder särskilt ofta. En spikmatta. Ni vet. En sån här. Den är ju rätt så skön att ligga på emellanåt. Men jag glömmer bort att jag har den. Och det var väldigt länge sedan jag använde den. Så att, ja, en onödig grej. Men jag vet inte om jag är redo att skiljas från den ännu. Här hittade jag 3 stycken örngott som jag faktiskt inte behöver ha. Jag har en kudde i sängen och en massa överblivna örngott. Så de åker faktiskt också i textilåtervinningen. Det här är ju mitt vintertäcke eller mitt vinterpåslakan. Det är ju flanell och det är så himla skönt och gosigt och varmt på vintern. När det blir lite mildare väder så kommer jag sätta in det här påslakanet istället. Det är vanlig bomull. Och det är ett påslakan och ett örngott. Och då räcker det med det. Allt annat är överflödigt. Ja, nästa skåp att gå igenom är ju min garderob. Och trots att jag har rensat så ofantligt mycket bland mina kläder. Och jag har en bråkdel av antal plagg som jag hade förr i världen. Så tycker jag fortfarande att jag har för mycket kläder. Här är min garderob. Och det är mycket sommarkläder här också. Jag använder ju egentligen samma kläder hela tiden som jag roterar, tvättar och använder om och om igen. Så här ligger det ju mycket saker som jag inte använder så mycket. Ska jag ha kvar dem då? Den här fleecetröjan tror jag faktiskt att jag gör mig av med. Den har ett brännhål från någon gnista från elden någonstans.
Och jag har inte använt den på säkert något år. Den får gå till återvinningen. Jag har ju inget stort garage på den här bilen, så att min huvudsakliga större förvaringsyta, utrymme, är ju uppe på loftet. Jag åker också omkring med den här, en sån här liten vagn man har när man till exempel går och handlar. Den kallas för ju Dramaten. Det är Peters, men han har ingen plats för den i sitt garage, så att den åker jag omkring med. Vi har använt den någon gång när vi ska bära saker lite längre från bilen, så då har den varit bra att ha, men den har jag funderat på länge om den ska få vara kvar. Och så har jag det här kittet. Ni vet såna här isoleringstecken som man sätter in på insidan av hytten, vindruta och sidorutor. Men eftersom jag har mellanväggen och vintertäcke som jag sätter utanför bilen, som dessutom skyddar mot is och snö, så har inte jag använt det här på hela den här vintern. Så det här funderar jag faktiskt på om jag ska sälja. Och de här gympaskorna får åka till skohimlen. De är så slitna under till så att jag känner varenda minsta gruskorn. Så de här åker i soporna. De här gummistövlarna kommer faktiskt också få åka till återvinningen eller någon sorts återbruk eller något. Men det är nästan oanvända, jag har bara haft dem någon gång. Men nej, jag gillar dem inte riktigt. Och dessutom så har jag ju ett par sådana här galoscher med låga skaft. De ser ut så här. Mycket smidigare och skönt att slippa skaftet. De är lite leriga, ursäkta för det. Men de här har jag använt mer, så jag behöver ju definitivt inte ha dubbla par gummistövlar. Så det ena paret ryker helt enkelt. Jag har fått ihop en hel påse med saker. Gummistövlarna, gympadojorna som är utslitna och den där stora gröna flisen. Allt är det någonting att bli av med. Bättre än ingenting i alla fall. Som sagt, jag har några saker till då som jag får fnula lite mer på. Jag är inte riktigt beredd att ta några beslut på Dramaten, campingduschen, mixen. Ja, vad det nu var med mera idag. Men jag ska suga lite på det där, så får jag se om jag ska behålla det eller inte. Det var ju jättebra att jag faktiskt fick gå igenom lite grejer. Det var tydligen behövligt. Man fyller ju på lite med saker också. Trots att jag bor så litet, så ibland kommer in nya saker och då bör någonting annat åka ut. Annars blir det för mycket saker till slut. Nu väntar jag bara på att Peter ska sluta jobba. Sen ska vi fortsätta rulla mot Stockholm. Vi kommer göra en paus även ikväll och sova någonstans över natten innan vi kör sista etappen upp imorgon. Det är skönt att slippa köra så himla långt på en gång. Och sen så får vi ju upptäcka nya fina ställen att stå på. Det blev inte en så lång film den här gången, men jag hoppas ni tyckte det var lite kul ändå att se mig gå igenom mina onödiga saker. Bor man så här litet så får man ju ha väldigt koll på att man faktiskt använder de saker man har. Annars så får man ju till slut inte plats själv. Så tills vi ses nästa gång i nästa film. Ha det så bra så länge. Hejdå!